Den här filmen handlar om ömsesidighet. Just nu är de hemma hos Erika. Vill du ha sex? Jag vet inte, jag känner mig inte redo. Det är helt okej, du måste vara ömsesidig. Ja, precis. Jag är bara inte redo. Senare den kvällen. Filmen var så bra. Erika, jag känner mig redo. Jag vill ha sex. Vi går in till sovrummet. Ömsesidighet är viktigt.